kammaren övergår till att debattera svaret från finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 95 av Boriana Åberg, Moderaterna, om integrationsutmaningen och stundande lågkonjunktur. Ordet går först till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Herr talman, Boriana Åberg har frågat mig vilka åtgärder jag avser vidta för att mildra effekterna av en stundande lågkonjunktur, vilka mina råd är till kommuner som inte klarar att fullfölja sitt välfärdsåtagande på grund av eskalerande kostnader för ekonomiskt bistånd, samt vilka åtgärder jag tänker vidta för att kommunerna ska hantera detta ekonomiskt. Boriana Åberg har även frågat mig om jag är beredd att fatta de beslut som krävs för att Sverige inte ska ta emot fler flyktingar än vi klarar att integrera. Efter några år med hög tillväxt ser vi nu en avmattning i ekonomin, både i Sverige och i världen. Om ekonomin skulle utvecklas ännu sämre och vi går in i en lågkonjunktur står Sverige väl rustat. Med hjälp av de starka offentliga finanserna kan vi både möta en eventuell lågkonjunktur och bedriva en politik för att lösa samhällsproblemen. I budgetpropositionen för 2020 föreslår regeringen ett flertal satsningar på arbetsmarknadsområdet som kommer gynna både Sveriges ekonomi och invånare, oavsett konjunkturutveckling. En hög sysselsättningsgrad är en förutsättning för den kommunala verksamheten ska kunna finansieras. Och för individen är arbete den viktigaste förutsättningen för egen försörjning. Ett jobb är även den viktigaste förutsättningen för nyanlända att etableras i det svenska samhället. De senaste årens historiskt höga sysselsättningsnivåer är därmed en god grund för såväl nyanländas etablering som kommunsektorns finansiering. Regeringen prioriterar välfärden och förra mandatperioden gjordes historiska satsningar och under denna mandatperiod har vi aviserat att välfärden ska fortsätta stärkas. I syfte att fastställa en ordning som är långsiktigt hållbar för Sverige har regeringen beslutat att ge en parlamentariskt sammansatt kommitté i uppdrag att utreda den framtida svenska migrationspolitiken. Och kommittén kommer bland annat belysa frågor kopplade till uppehållstillstånd och försörjningskrav. Tack. Ordet går till interpellanten Boriana Åberg, Moderaterna. Varsågod. Även Niklas Wykman, Moderaterna, har anslutit sig till debatten. Varsågod. Tack, herr talman. Och tackar ministern för svaret. Det är på samma gång både fascinerande och upprörande att ett sånt inte seende svar kan tillåtas lämna Finansdepartementet. Jag utgår från att ministern kommer att ha ett allvarligt samtal med medarbetaren som har varit behjälplig med att skriva texten. Denna text är inte ens i någon mån svar på mina frågor. Istället kryllar denna faktion eller självklara påstående vars sanningshalt inte kan ifrågasättas. Några exempel. En hög sysselsättningsgrad är en förutsättning för att den kommunala verksamheten ska kunna finansieras. Ja, så är det. Men vad gör regeringen för att sysselsättningsgraden ska höjas? Särskilt allvarlig är situationen med nyanländas arbetslöshet. Nu när de två åren med etableringsersättning tar slut. För den stora majoriteten blir det ekonomisk bistånd på socialkontoret. Det är många kommuner som känner att staten flyr sitt ansvar för flyktingkrisen 2015 och lämnar dem i sticket med stora ekonomiska problem och stora integrationsproblem. Har finansministern besökt Filipstad, där av 10 000 invånare har 2 000 utomeuropeisk bakgrund? 80% av de vuxna i gruppen saknar jobb och ytterligare 10% i arbetsmarknadspolitiska åtgärder. Dessa människor ska ha bostad, mat på bordet, kläder, samhällsservice. Ekvationen går inte ihop. Om de inte kommer i arbete, alltså riktigt arbete och inte påhittade sysselsättningar som inte leder till anställning. Och Filipstad är långt från ensam. Ett 90-tal kommuner riskerar ekonomisk underskott i år och SKL ser ingen ljusning på åtminstone ett decennium. I svaret från ministern står det också, citat, ett jobb är även den viktigaste förutsättningen för nyanlända att etableras i det svenska samhället. Det är ju en obestridlig sanning. Det går inte att understryka nog hur viktigt är det för varje individ, nyanländ eller inte, att ha ett jobb att gå till, en lön att försörja sig
och sin familj på arbetskamrater, sammanhang, samhörighet. Men vad gör regeringen för att alla dessa nyanlända ska få egen försörjning? Planeras det några reformer för att göra det mer attraktivt att arbeta än att leva på bidrag? Nej. Man lägger ner Arbetsförmedlingen, inte för att Arbetsförmedlingen förmedlade särskilt många jobb eller inte behövde reformeras, men att lägga ner det utan att det finns en idé om vad den ska ersättas av är mycket ansvarslöst. Det är ännu ett exempel på hur januariöverenskommelsen låser in regeringen i ett samarbete som omöjliggör nödvändiga reformer. Och det är landets kommuner som kommer att stå med Svarte Petter i handen i slutändan. Så jag vill upprepa min fråga. Vad är ministerns råd till kommunerna som kommer att kollapsa på grund av de enorma kostnaderna för ekonomisk bistånd? Ministern svarade också att regeringen prioriterar välfärden. Jag förstår inte vad ministern menar med det. Att införa familjevecka och friår är inte att prioritera välfärden. Det är att se till hur friska, arbetsföra människor ska jobba mindre. Tack. Niklas Wykman, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, ännu en angelägen diskussion i Sveriges riksdag kring några av Sveriges akuta problem. Det undgår ju tyvärr inte någon som följer nyhetsflödet att Sverige har allvarliga problem. Utmaningar kan man kanske kalla det om man är på gott humör. Men det behövs mer resurser till polisen, försvaret. Det behövs definitivt resurser i välfärden, en åldrande befolkning och så vidare. Det här är givetvis finansministern och alla som på något initierat sätt ägnar sig åt politik medvetna om. När det behövs mer resurser någonstans så är det ju också så, herr talman, att då behöver man ju använda mindre resurser någon annanstans. Och den bästa besparingen offentliga finanser kan göra är ju att få någon människa som idag är beroende av bidrag att istället bidra genom arbete och skatteinbetalningar. Därför är ju arbetslinjen så central och Boriana Åbergs interpellation fångar ju just detta. Hur ska kommunerna klara av att rustas för att inte ekonomiskt duka under försörjningsstödskostnader? För det är ju i försörjningsstödet eller i försörjningsstödskostnaderna som Sverige har sitt stora utanförskap och sitt djupa utanförskap. Det som egentligen var tänkt att hanteras inom A-kassa eller andra system ska ju nu hanteras av kommuner. Och man måste ställa sig frågan hur rustade de är för att möta den verklighet som råder. Det finns de kommuner, och det är ju finansministern givetvis medveten om, som sticker ut. Min hemkommun Solna till exempel med Sveriges bästa integration och mycket låg arbetslöshet. Tack vare just att man har en stram bidragspolitik och en aktiv arbetslinje. Växjö och andra kommuner som jag har ställt om och jobbar för att klara av integrationen på ett bra sätt. Frågan är ju dock hur det ser ut i stora kommuner där Socialdemokraterna är ansvariga. Och herr talman, min fråga kommer egentligen mynna ut i ifall finansministern är beredd på att stifta lag kring att kommuner måste ställa krav på motprestationer för de som söker bidrag. Det hjälper överallt. Att ha motprestationskrav, det rustar människor mer för arbetsmarknaden, det gör människor mindre benägna att söka bidrag, det gör bidragstiden kortare och det ger vägen tillbaka till egen försörjning snabbare för de som har hamnat utanför. Malmö, som ju är Socialdemokraternas stora projekt och den stad som man som är störst som man styr över i Sverige, har ju 1 miljard kronor i socialbidragskostnader. Det är ungefär en tiondel av alla försörjningsstödskostnader i hela Sverige. Socialdemokraterna i Malmö har ju fattat aktiva beslut dessutom om att betala ut försörjningsstöd till personer som gömmer sig i landet och som inte har rätt till någon del av den svenska välfärden. En mycket aktiv bidragspolitik istället för en aktiv bidragslinje. Det har ju lett till
väldigt stora sociala problem i Malmö, eller åtminstone bidragit till dem. Där till exempel arbetslösheten är 14%, 10 000 hushåll lever på försörjningsstöd. Men inte nog med det, eller det allra värsta är ju så att säga vad den här typen av utanförskap, okontrollerad migration, ofungerande integration, en aktiv bidragspolitik som finansministerns parti driver, vad det ytterst får för konsekvenser. Därför, herr talman, är min fråga till finansministern om finansministern skulle kunna ansluta sig till Moderaternas krav på att vi faktiskt ska ha en lagstiftning som tvingar kommunerna, inte bara gör det möjligt för kommunerna att ställa krav, utan som faktiskt är tydlig med att man ska ställa motprestationskrav för att kunna få någon form av försörjningsstöd från kommunen, så att fler människor istället kan komma i jobb istället för att det blir som i Malmö i resten av Sverige. Tack. Tack, finansministern. Tack så mycket, herr talman. Ja, det finns många kommuner i landet som har en tuff ekonomisk situation. Den stora förändringen som händer under de kommande åren, det är ju att antalet som är över 80 år kommer att öka rejält samtidigt. Och det beror ju på att 40-talistkullarna som nu blir över 80 år är väldigt stora kullar, och då blir det många över 80 år. Samtidigt är de 90-talister som nu är barn av födande ålder också en stor generation, och det gör ju att kommuner kommer att få både många fler äldre och fler barn framöver. Och det kommer naturligtvis att öka kostnaderna. Men det är såklart, det är bra att vi lever längre. Det är också roligt att vi föder många barn. Däremot är ju prognosen framöver inte att försörjningsstöden kommer att öka, var en stor del av ökade kostnaderna för kommunerna, utan de bedöms ju öka tämligen marginellt under de kommande åren. Det hindrar inte att det i enskilda kommuner kan vara så att försörjningsstöden ökar, och jag har ju mycket och nära kontakt med flera kommuner som har en tuff ekonomisk situation just för att försörjningsstöden ökar. Här har vi också i budgeten i regeringen infört ett särskilt stöd för utsatta kommuner där man har tagit emot många nyanlända. Därutöver har vi ett särskilt stöd i Delmos-stödet som går till socioekonomiskt mer utsatta kommuner just för att stödja dem i olika integrationsåtgärder. Om jag inte missminner mig tror jag att Moderaterna inte tyckte att det var ett bra förslag utan tyckte att riksdagen skulle avslå det. Därutöver har vi gjort om de stöd som vi har till skolan och infört ett stort jämlikhetsbidrag just för att man på ett bättre sätt ska kunna stötta de skolor som har de tuffaste utmaningarna. För det är ju en skillnad mot som har varit i Sverige mot många andra länder, att vi har haft ganska lite omfördelande resurser i vår skola. Därutöver vidtar regeringen en lång rad åtgärder för att fler nyanlända ska komma i arbete. Vi har ju som sagt under förra mandatperioden ökade sysselsättningsgraden både bland utrikesfödda kvinnor och män. Av de 300 000 jobb som skapades var ju 100 000 som besattes av människor med utländsk bakgrund. Och inte minst ökade både sysselsättningsgraden och arbetskraftsdeltagande bland utrikesfödda kvinnor. Bland annat för att vi avskaffade det tidigare vårdnadsbidraget som infördes av moderatledda regeringen. Vi gjorde om föräldraförsäkringen men ökade också utbildningsinsatserna. Och där vill vi naturligtvis fortsätta under den här mandatperioden där vi bland annat vill införa etableringsjobb, vi inför ett ingångsavdrag, vi inför ett intensivår, utöka samhällsorienteringen, vi har samhällsinformation och svenska från dag ett. Vi vill att föräldralediga ska ges möjlighet att lära sig svenska, språkkrav för medborgarskap, vill förändra EBO, någonting som är viktigt för många kommuner, Malmö bland annat. Så att det finns ju en lång rad åtgärder i januariavtalet för att öka integrationen av nyanlända, att fler ska komma i arbete. Men därutöver konkret politik för att stötta kommuner. Tack. Boriana Åberg, varsågod. Tack. Herr talman och tack ministern. Problemen i Sveriges kommuner beror inte på ökade antalet 80-åringar eller ökade antalet barn. Det beror på det ökade antalet människor som inte kommer ut på arbetsmarknaden och som har faktiskt ingen chans någonsin att komma ut på denna arbetsmarknad på grund av att de till exempel analfabeter, och det är någonting som man måste göra något åt, bland annat strama åt den okontrollerade migrationen, för att det leder inte bara till problem med försörjningen utan det leder till en mängd
andra problem, till exempel kriminalitet och bristande integration. Och jag tror att mångt och mycket den diskussionen om ekonomi som saknas i debatten beror på att alla krafter läggs på att diskutera den bristande tryggheten som till exempel invånarna i Malmö utsätts för. Jag tolkar ministerns svar så här att det finns inte alltså någon så här jätteväl förberedd beredskap att möta den stundande lågkonjunkturen och att ministern har inte något vad ska man säga charmfull budskap till de trängda kommunerna och att låta erforderliga beslut för att minska flyktingmottagande till en nivå som vårt land klarar av att integrera är självklart inte under några som helst omständigheter aktuellt med hänsyn till regeringskamraterna i Miljöpartiet. Och det är ett viktigt besked till svenska folket från vår finansminister. I sitt första svar refererade finansministern till den parlamentariska utredningen om den framtida svenska migrationspolitiken. Regeringen säger sig vill fastställa en ordning som är långsiktigt hållbar för Sverige. I teorin. I praktiken har denna regering redan undergrävt intentionen om hållbar migrationspolitik genom en rad ogenomtänkta beslut. Den så kallade gymnasielagen och också lagen som underlättar för anhöriginvandring utan försörjningskrav. Nu lyfts det också krav på att ge en generell amnesti för de som inte klarar kraven av gymnasielagen och befinner sig i Sverige. Och jag bara undrar, vad tror ministern att detta sänder för signaler ut i världen om att Sverige har en restriktiv och ansvarsfull migrationspolitik? Eller tvärtom, bara en gång man har tagit sig hit så får man stanna oavsett om man har asylskäl eller inte. Och också, låt oss titta på direktiven i den utredningen. Ska vi ha permanenta eller tillfälliga uppehållstillstånd? Ska det införas en ny humanitär skyddsgrund? Och ska det bli möjligt att resa in i landet på lagliga grunder och få skydd? Det ser inte ut som om uppdragsgivaren vill ha en restriktiv och ansvarsfull migrationspolitik. Och ingen talar om att den parlamentariska kommittén kommer att lyckas den här gången heller. Och som vanligt kommer det att vara Sveriges kommuner som får ta hand om konsekvenserna och som kommer att behöva hjälp. Vad kan finansministern göra åt det? Tack, Niklas Wykman. Herr talman, utvecklingen i Sverige är ju så pass allvarlig att det borde kunna finnas en vilja att titta upp från den här januariöverenskommelsen och se sig om efter bredare eller åtminstone bättre politiska uppgörelser för att lösa de problem som finns. Svenska folkets oro om att hela övriga Sverige ska utvecklas i likhet med till exempel Malmö är ju både utbredd och befogad. 1 miljard kronor i socialbidragskostnader. Nästan ungefär en tiondel av den totala bidragskostnaden för försörjningsstöd i hela Sverige betalas ut i Malmö. 14% arbetslöshet, 10 000 hushåll i försörjningsstödsberoende i något form. Det här är ju en utveckling som är mycket oroväckande och som Socialdemokraterna har realiserat i Malmö. Som i grunden skulle ha helt fantastiska förutsättningar att bli ett föredöme istället för den mycket oroliga plats och stad som vi nu ser. Så, herr talman, min fråga till finansministern som kvarstår är ju ifall finansministern kan tänka sig ett nationellt motprestationskrav för att få uppbära försörjningsstöd.
Det vill säga att alla landets kommuner behöver tillhandahålla en aktiv arbetslinje, inte bara passivt bidragsutbetalande som sker alldeles för ofta, med kanske Malmö som främsta exempel. Herr talman, i Sverige är det ungefär 70 kommuner som betalar mer än 1000 kronor per invånare i försörjningsstöd. 60 av dem, 6 av 7, är styrda av socialdemokrater. När finansministern har svarat på frågan om hon är beredd på en nationell linje mot ansvarslöst bidragsutbetalningar och att vi ska ha motprestationskrav, så kan hon gå hem och fundera på varför är det så att 6 av 7 kommuner som betalar ut så mycket bidrag är socialdemokratiskt styrda. Tack så mycket. Tack. Finansministern, varsågod. Herr talman, Boriana Åberg ägnar sig åt att lägga ord i min mun och jag undanber mig gärna det. Det är ett vanligt, ganska billigt debattknep och det kanske vi inte behöver ägna oss åt i riksdagens talarstol. Boriana Åberg menar att vi borde strama åt den okontrollerade migrationen. Då kan jag berätta att regeringen la om migrationspolitiken. Den migrationspolitik som vi ärvde efter Moderaterna la ju om 2015. Och sedan dess ser migrationsströmmarna helt annorlunda ut till Sverige. Och regeringen arbetar ju hårt för att vi ska kunna få ett mer rimligt system inom EU. Har vi förberedelse för lågkonjunktur? Ja, det är ju det som jag ägnade väldigt mycket tid och kraft åt under förra mandatperioden, var just att beta av de stora underskott som vi ärvde av Moderaterna, stora underskott i offentliga finanserna som vi ärvde av Moderaterna, just för att vi den dagen konjunkturen vänder ska kunna ha kraft och muskler att stimulera ekonomin för att inte drabbas av en alltför djup eller långdragen lågkonjunktur, om det är så att ekonomin skulle vända ner djupare än vad som nu ligger i prognosmakarnas prognoser. Niklas Wykman eftersträvar bredare politiska uppgörelser och det är ju intressant med tanke på att Moderaterna valde att hoppa av de samtalen som vi hade kring gängvåldet och skjutningar och kriminaliteten. Sen blev det ju så att det ändå kom ut en lång lista med åtgärder som regeringen nu jobbar för fullt med att genomföra från de samtal. Men jag kan bara beklaga att Moderaterna i det här läget, som är allvarligt precis som Niklas Wykman påpekar, valde att ta politisk strid snarare än att samarbeta för Sveriges bästa. Tack. Boriana Åberg, slutanförande. Varsågod. Tack, herr talman. Jag beklagar om finansminister har uppfattat att jag felciterar henne. Citaterna har använt av mig av från det skriftliga svaret jag har fått. Jag vill också säga att ja, det är migrationspolitiken som Moderaterna hade sin andra regeringsperiod. Kanske var inte den mest ansvarsfulla. Men när det gäller arbetsmarknadspolitiken och den där möjligheten att flytta människor från bidragsberoende till egen försörjning är den bästa arbetsmarknadspolitik som någonsin har fått i detta landet. Med jobbskatteavdraget gjorde man det möjligt för människor med låga inkomster att ta steget från bidragsberoende och utanförskap till ett eget jobb, egen försörjning, stolthet och möjlighet att utvecklas, möjlighet att skola sina barn i det där vardagliga livet, att man går upp, man går till jobbet, man har arbetskamrater, man utvecklar sitt språk genom att prata svenska på sin arbetsplats. Allt detta som saknas idag i Malmö. Varför? För att bidragen betraktas som en likvärdig försörjning. Och för att socialdemokratiska styret
uppmuntrar detta. Man betraktar människor som offer, som några som måste tas hand om. Man staplar bidrag på bidrag på bidrag. Så att det är helt omöjligt för en människa utan högre utbildning att skaffa sig egen försörjning. Och det är åt det hållet vi måste driva politiken. Och jag hoppas att finansministern gör någonting åt det. Tack. Slutanförande, finansminister Magdalena Andersson. Herr talman, jag kan bara beklaga att Boriana Åberg ljuger om Socialdemokraterna i Malmös syn på människor som behöver försörjningsstöd. Det är den bild som Boriana Åberg ger av socialdemokrater i Malmö är helt enkelt felaktig, och det är tråkigt att behöva höra det, den typen av lögner i riksdagens talarstol. Tvärtom, när jag pratar med ledande socialdemokratiska politiker i Malmö så ser de att det finns mycket kraft och potential i människor som bor i Malmö, och att man behöver fler verktyg för att man också ska kunna använda den kraften. Bland annat genom att förbättra undervisning i svenska, ge tidig undervisning i svenska, ha bättre möjligheter till utbildning men också till arbetsmarknadspolitiska insatser för alla de människor som är nyanlända och bor i Malmö. Det här är också Malmöpolitikerna. Det är inte så att man ser de här människorna som offer, som Boriana Åberg påstod i talarstolen. Däremot så menar man att det behövs många verktyg för att människor ska kunna använda den kunskap, kompetens och kraft som man har, utveckla den och på så sätt kunna bidra till samhället. Malmö är också väldigt angelägna om att det ska ske förändring i EBO-lagstiftningen, och det är väldigt glad över att regeringen också kan göra en förändring, och det gör ju att Malmö rimligen kommer att få bättre förutsättningar än tidigare att också integrera de människor som idag bor i Malmö. Jag delar Boriana Åbergs uppfattning om att arbete är grunden i integrationen och att det betyder väldigt mycket för människor, inte bara för den enskilda individen utan för hela familjen, hela släkten och ibland till ett bostadsområde att få upp sysselsättningsgraden. Och det är bra att vi har samma ambition. Sen har vi kanske lite olika syn på vilka medel som ska användas. Men jag tycker det är tråkigt med den kraftiga nedmontering av arbetsförmedlingen som Moderaterna gjorde arbetsmarknadspolitiken i årets budget. Och klart, det får konsekvenser, inte minst för Malmö. Det säger politikern i Malmö till mig. Tack. Därmed var debatten med anledning av interpellation nummer